God morgon och välkomna till ännu en ny vlogg här på kanalen. Som ni ser så är vi hemma nu och idag, mina damer och herrar, är det den 5 augusti. Vilket betyder att jag, Joakim Pettersson, fyller 35 år. Det som hände här nu på morgonkvisten, jättetidigt, det var att jag fick frukost på sängen. Ja men kaffe, macka, en liten godisbit och sådär med. Det är gott. Så ja, nyss vaknat liksom. Bam! Och dagen ska börja. Jag tänker inte avslöja liksom vad vi ska göra nu, utan ni kommer få följa med på min typ födelsedag. Så vi börjar dagen här och så får vi helt enkelt se vad som händer. Men jag tänkte i alla fall att ni skulle få vara med att fira mig på min 35-årsdag. Så vi börjar dagen. Jag kom på en sak till. Vi måste ju ta och fixa lite. Det är en stor jävla tårta som vi ska blåsa upp sen och hänga utanför Glenn. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday. Oh yeah baby. Det var ju inte pinsamt, men så är det. Sen har jag faktiskt en liten rolig grej till min fru, fast den är till mig. Nej, den är till barnen. Ring for a beer. Pappa törstig? Nej, inte jag. Pappa törstig? Personalen? Det blir problem, för du får inte störa bil då. Jag får inte störa bil, kanske senare. En annan sak som är lite rolig, den ska jag inte ha med mig, men när jag fyllde 30, ni ska se här. När jag fyllde 30 så fick jag den här flaskan utav min farsa och då sa jag det att den ska jag inte öppna förrän jag fyller 35, vilket är idag. Men vi lämnar nog den hemma bland alla andra godsaker här, liksom. Ananas, vodka, vattenmelon. Där inne karamellvodka. Så du vet, shit. Den här rommen. Plantation. Oj, den är så god. Den har druckit lite i. Den är oöppnad. King Robert. Ganska billig, men god. God. Jeltsin. Jävla ful vodka. Där inne har vi en Bacardi Mojito. Jag ska inte gå igenom alltihopa här nu, men det finns liksom lite gott och blandat här. For Pete's sake. Den är väldigt rökig och god. Den här är oöppnad. Jag har druckit den innan. Väldigt, väldigt, väldigt rökig och god. Glitterfisk Diamond. Fullt med glitter i den jäveln. Fullt med flugel. Chivas Regal. Riktigt fin. Köpte en sån flaska till min polare när han fyllde 40. 80% i strårom. Ta mig till Valhalla, Valhalla när jag dör. Här har vi lite vodka. Där har vi vodka. Gin och gin och gin och gin och gin. Och jäger och whisky och gammeldansk. Sprit och sprit och sprit och sprit och sprit. Den är fin med. Mint och twist. Bubblegum. Polka. Fireball har vi där bak. Ja, men alltså. Det finns mycket i den här hyllan. Men det var inte det jag skulle visa. Vi ska börja packa ut nu. I husbilen. Eller den är redan utpackad. Men det vi ska med oss för idag så att säga. Myself and I stayed. I'm a pretty boss, we're gonna shoot bright wise. I'm a freak in the sheets, but I
Nu är vi på Öland här som sagt, det vet ni redan. Fan i början på skiten. Ja, nu är det mycket sist. Det här är precis som att köra lastbil. Man sitter med någon jävla halvdålig karta. Och så ska man så här, vilket håll. Så här är kartan nu. Det är viktigt att tänka på att man vrider på kartan samtidigt som det svänger bilen. Annars blir det fel håll. Udden. Och vi ska till något som heter Broviken. Ska vi säga Broviken. Plats 463, let's go. 463. Broviken, nu kommer vi! Här svänger vi så. Så bra nu. För helvete! Ja, men guppar! Ja, det blir fan inte bättre när du han kör. Han är ju så här borta, tror jag är dum i huvudet. Var? Vad satan, var jag så långt bort? Ska vi ta här någonstans då? Är det här någonstans? Tror du den mest ojämna parken eller parkeringen? Ja. 463, där. Så. Då är frågan här nu. Där vill vi ha. Där har vi folk. Vi... Solen är ju däråt. Ska vi backa in eller? Eller sol och sol. Men ska vi backa in? Det gör vi va? Ja det gör vi. Vi fucking backar in. Det gör vi tycker jag. Det känns mer korrekt. Hur blåste du då? Ja nu kom jag ju på att vi skulle ju stå åt det hållet med utgången så att säga. Och vad händer då? Jag backar in och utgången är på den sidan. Erkänner du nu att du är lite dum? Det gör jag faktiskt. Men vad sa du? Jag får ju för fan svänga runt igen. Men vad erkände du? Att jag är för fan 35 och Alzheimer så är sinnesförvirrad. Vad är det något som är konstigt med det eller? Åh, jag orkar inte. Så roligt. Ja. Det var jävligt imbecill av dig. Det var roligt. Det var väl fan inte roligt. Det var det fan visst. Du erkänner att du trög ibland. Så är livet. Fan, då kanske vi står ganska jämt med någon. Eller? Mm. Kanske. Nej, det gör vi så fan heller. Nej, kanske inte. Nej, vi måste ha klossar. Ja. Det löser du ju. Ja, jag fixar klossen så att säga. Där har vi den. Så. Ska jag bara gå hem till klossarna. Sitt kvar, häng tight så att säga. Nu ska vi se. Tack gubben. Hur går? Då tar vi faktiskt dagens första bass. Sen ska ni få följa mig ut och titta här när jag, någonting kommer hända. Vi ska använda jättestora spett och dra ut markis och grejer. Men skål och grattis till mig på 35-årsdagen. Du kräver inte lite du. Ja, men... Nej, vad kall du. Oj, oj, oj. Så det är nu det kan börja hända grejer. Han har kommit på en liten ny grej. Jävla fel, jag tror det är dom. Nu ska han spätta folk. Det här har vi inte bara i husbilssyfte. Det här är original. Den här är inte original. Det är för att man ska kunna ha bra grepp. När man liksom... Du blåser huvudet eller på riktigt?
Nej, du bara. Biltema, 70 kronor styck. Jättebilligt. Nästa spjuta. Jag tänker att vi börjar ha en utåt här. Och en utåt där. Och spänna upp det här liksom. Du tänker så mycket. Så. Nu sätter jag mig här och tittar när du jobbar. Ja, jag tänkte det är bra. Jag kan visa hur man börjar. Levin. Har du tänkt på hur du ska få upp dem sen? Det vill jag se. Det ska vi filma när du inte får upp dem. Stor och stark Adolf. Det är naturligt skönhet. Kolla, att jag till och med kan samla pluspoäng. Sexiga, mjuka rörelser. Så, sätter du. Ja, jag orkar inte. Här ungefär. Nej, Balte. Klipper du till mig på fyra nu? Blir det inget slags? Snälla, klipp till han på fingrarna. Jag kan ge dig snacks. Ta i dem. Dunk! Vad är det jävla? Så, nu är husbilen färdig. Pimpad. Det blev liksom en liten enkel ballong. Tyvärr fick ni inte se när jag blåste upp den för min fru pratade i telefon. Men ja, där har vi den. Happy birthday to ya. Så ser det ut, mina kära vänner. Dottern är där borta. Ölandsbron. Och Kalmar. Så här har vi det. Mamma, får jag vara med då och göra det? Lite grill idag ju. Mm. Ja, och här sitter jag. Tar man en liten bassing då. Det är aldrig fel. Titta, den kan du ha som sugra. Det är den man blåser upp ballongen med. Mm. Ja, skål och välkommen. Skål på det. Bara skål, skål för fan. Skål, skål. Säger du? Okej, okay. Vad vet jag det? Ja, jag vet, jag har det. Ja, men vilken jävla gris. Jag vet, jag tycker om att vara gris. Vad säger du, räven? Du snorar, är du kyl? Har du corona eller? Ja. Räven. Tja vänner, klockan är 10:15 och tar vi lite vatten. Det är dags att gå och lägga sig. Ny dag imorgon, vi ses då. Godnatt. God morgon, god morgon. Jävla väder då. Lite besviken att det är fint väder då. Är det bara för att vi ska åka hem eller? Fan. Kolla här.
se. Kolla, kolla. Det är lite stackmoln. Men det är betydligt bättre väder än vad det var igår. Det kan jag ju säga direkt. Och samma sak här då. Klar på himlen för fan. Ja, ja. Vi får helt enkelt se vad som händer idag. Jag har inte bestämt någonting sådär. Skulle behöva gå och handla lite. Snart är det ju helg igen, torsdag då. Vaknade precis i alla fall. Ja, vi ska käka frukost. Så att det är väl bara att göra det, så får vi se om ungarna vill bada sen. Bara följ med, vet jag.